Ja, två på pappret så långa dagar har nästan bara rusat iväg. Och... Nej, ni ska inte sitta ner, Töser. Nej, nej, tro inte det. De vet inte vad de ska göra nu. Nej. Hej på er. Ja. Vi tänkte avsluta det här med en liten grej. En liten dans. Ann-Marie ville tydligen bli dansare när du var ung, var det så? Och Tove, du ville bli skådespelare. Och dansare. Och dansare, ja. Mm. Nu hör vi ju inte vad ni säger, såklart. Ja. Jag kan hålla den så här lite, okay. Lite journalistiskt. Ja. För nu tänkte vi så här. Du står ju jättebra där, Ann-Marie, med händerna. Så tänkte jag, då har vi dem kvar där. Så är jag dina armar. Ja, du ja jag förstår. Jag förstår. Ja. Så, ja, kanske jag kan stå lite längre fram. Så, mm. Så jag tänkte börja med... hej, Ann-Marie. Hej, Per. Du, de här dagarna börjar ta slut nu. Ja. Hur känns det? Ganska skönt. Börjar bli lite trött, men det har varit jättekul. Ja. Och det är fantastiska tycker jag när jag... Ska jag göra som du gör nu, eller? Ja, du. Det är dina armar. Det är mina armar, ja, det är mina armar. Jag fortsätter, pratar, bjuder in er i publiken kanske. Och så... Det fantastiska, ja, men det stämmer faktiskt. Det fantastiska som många har sagt när jag har gått runt och intervjuat er här nu, det är ju det här att engagemanget att möta så många i samma lokal under två dagar, det är det som peppar oss mest. Ja, upp till kamp. Ja. Ja. Tove. Tove, det här är ju, de här två dagarna är ju resultatet av väldigt lång tids arbete. Ja, tre hela år. Det är många, många dagar om man 3 × 365, vad det nu kan bli. Ja, det får någon annan räkna ut, tror jag. Ja. Ja. Det blir i alla fall inte 5 000. Nej. Hur har arbetet varit? Har det varit motigt eller har det varit spännande, roligt? Hur har det varit? Bara medvind. Ja. Absolut. Bara medvind? Ja. Ja, flaggan är topp hela tiden. Ja. Ja. Vad tror du, kör vi igen? Det var ju sånt enormt tryck på biljetterna. Eller biljetterna, vad man nu säger. Vi säger det i teatervärlden, säger vi biljetterna. Men på att komma hit, så att säga. Ja, det var, de stod och hängde på låset och vi försökte mota ut en hel del utanför kontoret. Vi sa ett annat år, eventuellt. Ja, vad det jag tänkte, kör vi igen om ett år, eller? Ja, det beror ju på... Vi går över till Tove. Vad säger Tove? Eller förlåt, Ann-Marie. Det beror på arvsfonden om vi får mer pengar. För vi har sökt mer pengar till ett projekt. Ja, yes. Okej. Okay. Du... Får man säga det, chefen sitter där. Ja, just det. Spontan på det. Men du, egen växtkraft då? Ja. Framtiden, hur ser den ut? Framtiden, den är jätteljus. Det ser man ju här. Alltså, det kommer ju vara hur mycket egen växtkraft. Och nu har den mannen gått... Härifrån som berättade för Tove mig idag att vi har haft fel namn på vårt projekt hela tiden. Det kan inte heta egen växtkraft med T, utan ni måste... Det kan inte heta egen växtkraft med T? Nej, det måste heta egen växtkraft, sa han. Annars så tror man att det är en växt. Men då frågade han om det hade sådär blomspråk och symboliskt. Och då sa vi att det har vi tänkt hela tiden, sa vi då. Så det får heta egen växtkraft med T. Ja. Tove, har du något sista du vill säga så här till den här underbara församlingen av människor? Tre saker. Hej. Hej. Ja. Hej. Vi kommer igen, var så säker. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Ja, då ska vi avsluta och vi tänker lämna över till Eva Nordmark från Folke Bernadotte-stiftelsen. Där är du ju. Där står hon, ja. Så lägligt. Har du något att prata i, Alepsa? Du kan få den där. Ja, jag kommer fram ifrån kulisserna. För i kulisserna finns det mycket som måste göras för att en sån här konferens ska bli verklighet. Dels så måste alla ni komma. Det är jätteviktigt. Dels så måste det finnas många goda idéer.
och dels så måste vi hjälpas åt att arbeta. Och de som har arbetat hårt kring det, det är de som står för mycket kraft. Och det är inte växtkraft, utan det är växtkraft. Och det är förstås handikappförbunden och barnombudsmannen. Det är också så att detta har varit på initiativ tillsammans med Folke Bernadotte-stiftelsen. Vi hittade på detta för ett år sedan. Kanske tar ett år minst att göra sådana här arrangemang. Och det är många i Folke Bernadotte-stiftelsens styrelse som har tyckt att det här var väldigt roligt att samarbeta med det. Och det har vi också kunnat göra med hjälp av att stiftelserna är aktiva och tycker att detta är angelägna saker att arbeta kring. Och med stöd av Arvsfonden och Gäringfonden och Socialdepartementet är vi nu i hamn. Jag har lovat att absolut inte tacka någon. Och det kan jag inte hålla. Så jag skulle vilja be mupparna komma upp, Ann-Marie och Tove. Jag vet att de inte gillar detta alls. Enda anledning till att vi står här idag, det är inte ni, det är barnen. Men ni har en otrolig förmåga att ta tillvara deras röster. Och jag vet att det bästa med den här konferensen, det är de här fina postlådorna. Ni anar inte hur stolta Tove och Ann-Marie är just för dessa lådorna. Och jag kan inte åka härifrån utan att förvissa mig om att ni får vars en låda. Och i den lådan så finns det ett litet beundrarbrev från Folke Bernadotte-stiftelsen som har tyckt att det har varit ett rent nöje att få samarbeta med er. Så här är lådan. Och här är lådan. Och nu är det så att nu är det nu igen och efter detta kommer sedan, men det var inte sant och det var inte sant, för därifrån kommer medan. Och det är någonting som vi funderar mycket kring medan. Vad ska vi göra nu? Vi har pratat om hur. Och hur ska detta gå till? Hur ska var och en gå hem och känna att jag gör skillnad? Det behövs action och aktivitet. Och vi tänkte att varför inte starta den redan nu? Så på signal så har jag en kollega som står längst bak och som har en stor röd boll. Den är röd för det är kreativitetens färg och den behöver vi ha med oss. Den kommer att sätta igång det hela i rullning. Och jag hoppas nu på att ni ställer er upp och är beredda på att samarbeta och stå upp för den här saken att arbeta för barnen. Och att ni samarbetar också, att vi kan få ner bollen och få den på plats. Så bollen är kastad. Nu får vi se hur det går. Hej och hå. Oh, så lite åt andra hållet. Vi är många som ska göra. De är lite sugna där uppe, säger jag. Ja. Wee! Och då avslutningsvis återstår det bara för mig och kasta bollen vidare. Ja, oh, till oss. Det är ni som ska avsluta. Ja. Tack. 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 Ja. Vi tänker bara säga de avslutande orden. Och det är också tack. Så vi ser till att den här skickas vidare. Och jag heter Kari. Och här är Per.
Jaha. Och vi kommer från Adlib improviserad teater. Och lycka nu till ordentligt. Så ses vi kanske nästa år. Det har varit en ära att få leda dessa två dagar. Tack så mycket. Tack så mycket. Yeah, not that.